Det är väl knappt någon som har undgått att höra om Mia enormt hyllade och kritikerrosade föreställning nu senast på Globen. Avig Maria No More facts to Give. Och Hon vänder och vrider med sin talang på just hur det är att vara kvinna. Men också mannen kommer in, inte minst i slutet. Mannen som ska ta stafett och som hon vill fostra till att bli den nya mannen. <laughs> ja, eller fostra, var med mig och hjälpa till att fostra den nya mannen, kanske. Ja, för du, ni gör det tillsammans. Ja. Ja, och du kommer in där i slutet som gästartist. Mm. Och det här är vad jag förstår en stor upplevelse för dig, för du har beundrat henne väldigt länge. Ja, Mia är ju en förebild både i liksom, yrkesrollen jag har som skådespelare, mm. liksom att ta efter och liksom, inspireras av, men också i allting hon står för och vågar säga mm. och göra. Så att, eh, hon har varit förebild och att få liksom, vara nära henne, se hur hon jobbar och få med henne när jag ska jobba är mm. ju stärkande på alla sätt och vis. Så det är det som är häftigt. Nu är det din tur att ha en egen show eh, i Göteborg kommer det bli på den här 22 februari. Och då är Mia den som ska regissera. Exakt. Ja, men du skriver manus. Vi har några bilder här eh, när ni sitter. Eh, där ser det faktiskt ut som man försöker uppfostra dig. Men vi kan <laughs> se. Eh, här är lite andra bilder. Du får, här står du och sjunger. Jag. Precis i föreställningen ja. här. Mm. Och det är ju eh, en enorm eh, publik där ute. Verkligen fullsatt i alla arenor. Som ja. vi har varit. Hur kändes det? är Jättemäktigt. Ja. Fantastiskt att få gå upp på den här scenen och möta de här varma människorna som mm. är där. Som redan är väldigt uppvärmda kan man säga ja. från det i slutet. Men jag tänkte att vi ska titta när ni sitter på scenkanten. Och, eh, där ser det i alla fall ut som om hon ska fostra den nya mannen. Ja, vi pratar väl lite om så här. Jag pratar mycket om hur det är att hon har spelat rollen som kvinna. Ja. Och allt som det innebär. Och jag pratar mycket om hur det är att jag har spelat rollen som man. Ja. Eh, och saker som man liksom, alltid beteende, hur man pratar, liksom hur man ska vara. Eh, hur man sitter. Hur man sitter. Precis. Allting går vi igenom liksom, och på utifrån våra olika perspektiv men med samma budskap mm. någonstans. Det här har vi hämtat från din Instagram. Vi kan titta lite. Det här är min naturliga när jag sitter någonstans. så sitter jag så här. Ja. Men när jag går på dejt, eller när jag ska vara riktigt för. Då blir det då jag plötsligt... Får du ställ, lite mer. Jag blir inte rörvin av den här. Utan för mig blir det ölen oh, och... Men det är ju jätteroligt. För att jag vill liksom... Men jag är ändå då så här. är du lite sådär, gör det är inga problem att skotta snö här inne. Men jag får liksom... Jag skottar inte snö. Nej. det är ju liksom ju Vissa tjejer sitter ju så här också. Ja. Om jag då sitter så här så blir det ännu mer tydligt, nej men inte fan ska jag sitta nej, på nej, nej. Då blir det som liksom att jag ska bräsa ja, ännu än mer än henne. så sitter ju jag. Så, här är jag. Read my lips, det är det. <laughs> ja, du måste vara mycket skatt. Jättemycket skatt. Ja. Nu sitter jag faktiskt så här naturligt ja, och Ja, jag tänkte det. det. Nu sitter här, jag, och det är ju ganska bekvämt att sitta så här. Eller hur? Varför skulle ja. jag sitta så här bara liksom, för att jag sitter här? Det är jättekonstigt, bara för man. Men du har, eh, har det varit så att du hela tiden har funderat på det här? Vem är jag och vad hör jag hemma? För det får man en känsla av när du växte upp också. Vi pratade ju nyss om det, att hitta liksom, vem man är, sin identitet. Ja, och det söker man väl jättemycket när man är ung och liksom också nu ung vuxen och liksom upp i livet. Men det har varit svårt skulle jag vilja säga mm. att försöka hitta vem jag är. Liksom, och kolla inåt när det är så mycket jag är utanför som hela mm. tiden talar om för hur man ska vara. Som, som kille eller som tjej. Och det här jag... var ju ett exempel på hur man ska vara när man träffar en tjej. Hur man ska ja. sitta och vara bara själva det kroppsspråket betyder. Ja, men exakt. Och Det där till sig på olika sätt. Alltså, som man i det här samhället, stereotyp man så ska mm. man ju inte visa några känslor, inte gråta. Man ska kunna ge, kunna ta en smäll, kunna försvara, veta och kunna allting, vara självständig och stark. Och Om man då som jag aldrig har varit, det är liksom motsatsen till den där mannen, kan man väl säga, så blir det väldigt svårt att, att hitta sig själv och liksom försöka förenas med att okay, jag ska vara man. Ska jag vara på det här viset då? Nej, det vill jag inte vara. Vad hör jag hemma då? Vad ska jag mm. vara? Hittade du kompis här och kunde snacka med det om för det pratade vi om nyss att det gäller att våga visa sig sårbar och kunna prata med någon om det här. Nej, jag gjorde ju aldrig det. Nej. Jag tror att jag till skillnad från som Wikkeldalen var inne på här att han liksom blev trackad för att han var den han ville vara sig själv. Så har man väl två val som kille, antingen gör man som Mikael gå den vägen som är ens egen, man liksom är sin egen person, sin unika bana och är sig själv och då man inte har de här stereotypa intressena som killar ska ha eller är en stereotyp kille så kommer det ju skava för att då får du höra att du är sångbögen eller ridfjollan eller annorlunda. Och den Fick vägen, du höra det? När jag vågade inte gå den vägen. utan Jag svek allt som var jag. All sång, alla känsliga sidor, allt det här sårbara. Och istället spelade jag i rollen som man, som kille. Jag liksom, blev ganska stökig eh, liksom i klassrummet och i skolan. Jag spelade fotboll i åtta år utan varken talang eller vilja. Jag försökte på alla sätt jag kan bara passa in tror jag. Mm. och spela den accepterade rollen. för jag var inte tillräckligt Modig, eller man kan säga stark för vår gå. Och vad hände som... med dig då? För då gick du egentligen emot vem, den som var du. Mm. Vad mordrade du då under dem? Nej, jag kände mig jätte eh, Och jag kunde inte prata med någon om det. Det var ett skådespel konstant, liksom hålla upp och ihop det i alla rum, alla mm. människor. Eh, och det är väl det jag gör lite nu istället. Står upp för mig själv, fast efteråt tror jag den jag är. När bröt du det här skulle du säga? För skolan är ju rätt tuff ja. och trång. Verkligen, jag, tror inte, jag har liksom varit, Värst var det nog för mig liksom i högstadiet. Tror jag, och där är det jättesvårt att bryta en roll. Mm. Om man får en roll i sjuan så är det jättesvårt att under de här tre åren, bryta den. för Bryter jag min, så måste alla andra följa efter. Och det gör ju inte folk. Så att, där höll jag liksom i. Och så var det väl först i gymnasiet, när jag började på en musiklinje i en helt annan stad, i en klass mm. med bara tjejer, som jag fick lite snålskjuts i att kunna vara mig själv. Liksom, och, eh, var tolerant mot mig själv och den jag egentligen var. Men under den här högstadietiden du hittade ingen killkompis som du kunde dela det här med, som kände som du? Nej, för alla spelare i det där spelet. Alla spel så du vet egentligen inte? Nej, jag tror att många att går och känner spel. exakt som jag. Ja. Och det var inte så att Vi var ingen liksom, vad ska man säga, vi var inte ett gäng ligister liksom, som plöjde ner ja. och förstördes utan vi var bara liksom stökiga killar som inte var lyhörda liksom, eller känsliga eller sårbara. Utan vi bara liksom plöjde runt lite. Liksom. Vad är det du vill berätta nu när du du bröt det här för du hamnade i kejklass och du mm. kunde vara precis som du ville vara, om jag mm. förstår rätt. Exakt. Va, vad är det du har. För du har ju varit i båda världarna nu. Mm. Nej, men jag tror att jag vill förmedla att mansrollen som vi har den den är destruktiv för både killar själva och folk runt om killar. Det ser man ju i samhället både på så sätt att självmotstatistiken är liksom dominerad av killar och våldt är dominerad av, av män. Och det tycker jag talar i tydliga språk att. Män mår skit och konsekvenserna av det där får både män själva ta och de runt om en. Mm. Hade det funnits tillåtande sätt att uttrycka sig till exempel för en man, att gråta eller kunna sätta ord på sina känslor, så hade behövt... jag ja. inte behövt ta liksom vägen våld som du kanske ofta gör, mm. för att det är ett mer accepterat sätt. Mm. Ser du tecken på att det händer saker? Jag tycker det. Mm. Jag tycker metoo har skakat om en hel del samtidigt som jag tycker att det inte händer ett skit. Nej. Jag kan Var... tycka och bli frustrerad att, så här, för ett år sedan allt det här liksom, allting kom upp till ytan. Man har hört hela det här året massa hela året kvinnliga kända profiler som har liksom stått upp och gjort sin röst hörd. Och samtidigt så är den manliga tystnaden brutal. Jag vet ingen mm. liksom manlig skådespelare artist eller någon som pratar. överhuvudtaget. Utan det är jag, 22 år, som kommer in i den här branschen som en nykomling som ska ta det här. och Det mm. tycker jag är helt sorgligt. Har du konfronterat någon? Nej, men jag kommer nog göra för att mm. Mitt tålamod börjar liksom ta ganska mm. mycket slut. också på det här. det vad tror du det beror på? Är det, någon rädsla bakom det det? måste ju vara det. Mm. Att Man är rädd att förlora sin maktposition. eller att Man också lite tänker att det rör inte mig. Jag har inte varit en man som yttrar våld eller våldtagit någon. Och Det är också min poäng att det spelar ingen roll. Jag är inte heller en man som våldtar. Men vi alla män har ju ett liksom kollektivt ansvar att faktiskt se till att ingen annan man liksom brukar våld eller gör någonting som inte är rätt. För när det är så många du, som jag jag alltså. har ju en egen fundering kring det här. Att, eh, det är ju patriarkalsamhället fortfarande väldigt mycket det styrs liksom mm. enligt de normerna och värderingarna och då gäller det att få män att förstå vad jag har jag att vinna på att mm. som många tror avsäga mig den makten. Och jag tror att många så här absolut om man skulle nå ett jämställt samhälle så kommer män förlora lite pengar liksom. man kommer förlora vissa maktpositioner den här givna platsen man har i ett rum och kunna tala kanske man får tänka efter efter och kan ge till någon annan. Men det man vinner på i ett mer jämställt samhälle, tror jag, är att man. Alltså man som man blir mer fri. Mindre ensamhet och mer frihet. Och Det är mer värt än något annat, tycker jag. Vad, vad kommer du att ta upp i föreställningen? Vad är det du... För du kommer ju leka precis om jag förstår saken rätt. Det är humor som är ja. en bra spegel, många gånger får syn på sig själv. Ja, men exakt. Jag, kommer liksom... jag har ganska mycket självdistans. Jag kommer liksom driva med mig själv mycket av mina tillkortakommanden. Eh, Vad hur ser de ut då? Jag kan driva mycket med eh, hur jag har varit i situationer där man eh, som man ska agera manligt. Mm. och Hur det inte har gått. Det finns ju massa sådana sätt, liksom, typ som vi exempel på mm. här, hur man ska sitta. Nu mm. eh, sitter du så här. sitter jag så här, kan man hålla väldigt långt och prata om. Det <laughs> Också hur många män har en tendens att framhäva sig själva i sängen och sina prestationer. Det är manligt att man har liksom legat med många, kan och vet allt det där, kan jag ju driva jättemycket om att jag kanske vissa gånger varit helt jävla vilse, inte någon aning. Mm. Och det finns mycket outforskad mark här som många män kanske inte riktigt har vågat gå på ännu för att det är omanligt att göra det. Det skit jag i så där går jag. Hej vilt och kommer plaja och vrida och vända och göra humor och göra allvar och musik också. Mia Färdingen, hon ska ju vara med och regissera. Vi har en bild när ni sitter och jobbar med manuset som du har skrivit. Mm. Där sitter ni och, och, och vad, vad, vad tänker du att hon kan bidra med här? Alltså hon bidrar med allt från mod, att våga ställa mig på den mm. scenen... Det är också, bara se hur Mia har gått ut och ställt sig i arenor för tiotusentals liksom, människor och visa hjärta och själ, det, det inspirerar och gör att jag också vågar. Hon kan ge mig all sitt liksom, humor och allvar och vidarevända med dynamik. Man kan blanda för att nå ut. Mia har ju en helt unik liksom, egenskap att lyckas träffa människor rakt in i hjärtat. Liksom, mm. med Vad tror här. du det handlar om? För Det har hon ju verkligen gjort. Hon avväpnar folk med den här humorn. tror jag, och sen så, mm. när hon har liksom avväpnat allihopa, det finns inga lager kvar, då kommer hon med det allvarliga bara rakt in. Då kommer själva budskapet. Ja, mm. och lite så kommer vi försöka jobba eller jobba redan med att försöka få fram min föreställning och göra mm. kärnan så tydlig som möjligt. Och rolig. Det ska liksom vara kul att gå dit också. Det ska vara en upplevelse. Mm. Det ska inte vara en föreläsning. Liksom. Va, då, när du har visat upp dig själv som den du är mycket mer. Mm. Har du fått kontakt med andra killar då som... Du öppnar ju upp kanske för ett samtal, tänker jag. Ja, gud ja, Jag får hur mycket meddelanden som helst från killar som kanske, där de är, inte visar sig så som de visar sig för mig. Mm. Utan de kanske är, precis som jag var, ganska stökig, liksom självständig, håller upp och ihop. Mm. Och så kan de skriva till mig om sina känslor. Det kan vara högt och lågt. Allt från att jag sitter med en trebarnspappa uppe i norr som säger att han vill ha liksom guldsmycken på sig, men att han inte vågar och fråga mig hur jag tänker för våga till en 14-åring i Göteborg som inte vill leva längre för att det har blivit så jobbigt och utmattande och som vill ha stöd. Så Det kan vara högt och lågt, allt möjligt. Och det där ger mig så mycket hopp. För att då se att de här männen som liksom spelar rollen man, det finns en liten pojke där under och honom vill man liksom locka fram. Kommer tjejer som är på, unga tjejer inte minst på väldigt frammarsch nu? Man ser det i skolan, inom utbildningar och tar mark, som det ser ut nu. Mm. Eh, vill de ha den typen av nya män? Är du, tror du det? Eller, för det är ju rätt bekvämt att ha en man som tar hand om allt det mm. där som inte jag orkar ta hand om. Jag driver lite om det i föreställningen också. Mm. Eller driv tuff, för Jag tycker det är en viktig grej. Att Man ser ofta i, i film till exempel hur, hur det alltid är en, en douchebag som får, får kvinnor... Liksom den här som behandlar lite destruktivt, som är populär men som inte är så snäll. Eller, Alltid De liksom stora muskulösa killarna och allt det här. Liksom. Och det ska jag försöka också lite vidarevända på att så här, Är världen redo för känsliga män? Mm. Är vi mottagliga för det? Vad mm. händer? Liksom? Varför går hon hem och skitste i slutet på kvällen när jag stod där? Exakt, lite så mm. kom vidarevända på det. Vad tror på. du? Då? Jag vet inte. Jag tror att det är ett mönster liksom som, som eh, hänger i liksom, på något sätt. Jag är inte riktigt färdig med det än. Det där befinner jag mig själv just nu också i tankebanan där mm. jag är. Ja, det är jättespännande tycker jag för att det är, ju, det är ju ett samspel tror jag för, som ska leda fram till. Alla måste medans ingen förändring Nej. och män måste framförallt hänga på alltså feminismen pågår har pågått jättelänge och har framåt fart inte minst med Me Too nu senast och det är fantastiskt när det utvecklar mm. sig men den stora förändringen kommer inte ske förrän män själva fattar för det är ju de som är problemet. Och du tyckte om jag förstod det rätt att vinsten är att man blir fri. Ja att ja. män fattar en grej att de också vinner på ett jämställt mm. samhälle att de kan bli fria för att vara sig själva att de här murarna som är uppe nu mm. och som isolerar de kan bara få falla och det är mm. okej. Okay. Ja, spännande. Hoppas att du kan att det inte bara kommer att sitta kvinnor i publiken. Det gör ingenting heller. Alltså, de har ju inte ens liksom ringa på sitt vatten liksom, och att om det här så jag Då tror kommer att man de snackar om det. det? Ja. för det är ofta så det är eller hur? Ja. att det är kvinnor som kommer till de här föreställningarna av vissa kanske lyssnar på de kvinnorna bättre. kanske bättre att en, kvinnas, en kvinna som är där har en pojkvän som lyssnar mycket på henne om hon skulle mm. prata om det men mm. den pojkvän pojkvännen skulle inte vilja höra mig. Så att det kommer någon att lyssna. Ja, tror jag, det kommer det säkert göra. Eh, Ni håller på för fullt, vad jag förstår. Mm. För nu är det 22 februari. Det är inte så långt kvar. Nej, det är När väldigt snart. det den här typen av eh, förberedelser. Lycka till! Tack snälla! Göteborg är första eh, stället. Så får vi se vad som händer. Ta i hela landet så får vi se var vi landar. Ja, Det blir turné i Ja, alltså. hela tiden. Ah, Vad spännande. Lycka till, verkligen. Tack så Viktigt uppdrag också, även om man kommer få skratta mycket. Tack.